Jag skrev en gång när min kompis flyttade in i en ny lägenhet. Och det är ju så att när man flyttar in i lägenhet så får man ju som räkna med att det finns en annan sur tant eller gubbe som klagar på att det lever om. Men min kompis hade en ovanligt sur tant. Droppen blev då jag skulle gå dit och så hade jag högklackat på mig. Och så klagade hon för att det lät för mycket när jag gick förbi dörren. Så att, ja, då skrev jag en låt.